Det är så sjukt det, men... Ja, jag måste ha kapseln också. Det är så? Ja. Ja, det liksom påverkar hela... Jag längtar till. Kom igen. Ja. Kom igen. Kom igen. Mycket bra. Fan vad gött. Fan vad gött. Fan! Härligt. Bra för att sluta spela in. Jävlar vad dåligt att roka om kassan. Ja, men fan du vet ihop alltså. Bra, jävlar vad gött. Fan vad gött. Det var bara jag kvar då. Fan också. Jag får göra den här jobben. Ja. Den har vi också där.